Du har ju blivit rubrikernas man nu efter den här fantastiska säsongsinledningen. Har du varit med om något liknande i din egen elitkarriär, att du har hållit nollan under så lång tid? Nej, aldrig. Men en gång måste vara den första. Jag får säga det igen, det är all ära till dem som står framför mig. De har spelat grymt bra i de första tre matcherna, så jag kan inte ta all kredit i alla fall. Du är ödmjuk, men vad är hemligheten bakom ditt storspel? Jag vet inte. Spelarna framför mig spelar bra och då jag känner mig lugn bakom dem. Och sen har vi ju lite flyt just nu och det gäller bara att njuta av det när vi har det. Imorgon är det en botta mot Troja. Tänker du förlänga den här sviten? Ja, några minuter i alla fall. Jag vet inte. Det är bara att vinna matchen. Det är det som gäller. Det spelar ingen roll om det blir 5-4 eller vad det blir. Det är bara att vinna matchen. Hur går det att göra mål på det? Hur många mål har de gjort på träningen idag? Ja, alldeles för många, men de känner mig lite bättre än de andra lag gör det, så jag får vara lite bättre på nästa träning. Vad är det för målvakt du har värvat egentligen? Ja, Patrick Garbright har väl funnits med ett tag nu och snurrat runt i lite klubbar, men en klart potentiell elitmålvakt, det är ingen snack om det. Och ingen slump att han var i Frölundas organisation förra året och hade lite tuff konkurrens där, men när jag fick hugg på honom så kände jag att det där är något att gå på. Hittills har det varit bra.